Måste du hålla på med det där just här, just nu? Hörde, Andersson? Ja, just det. Ja, men du stör ju mig i min försöksverksamhet här ju. Men hörru, vad i all sin dag håller du på med för någonting? Har du en banan i akvariet? Är det ett skaldjur? Nej, det är ett fruktförsök. Ja, det ser då fruktlöst ut. Vad går det ut på? Jo, jag har kommit på att när en banan har nått en viss mognad, va? Då kan man få den att flyta halvvägs mellan vattenytan och botten. Men vad säger du? Det låter ju väldigt intressant. Tycker du det? Inte ett dugg. Vad spelar det för roll var en banan flyter? Spelar för roll? Ja. Så kan man väl inte säga när man håller på med stora upptäckter. Men skulle man säga det till han som upptäckte glödlampan till exempel? Åström? Nej, Edison. Eller den här andra, han som upptäckte tiondelstelefonen. Decibel. Ja, just han. Ja, men till dem skulle vi inte säga så, men till mig kan du komma. Och till mitt bananexperiment och säga, vad är det för nytta med det här då? Det kan ha mycket att säga oss människor det här. Som vad då till exempel? Ja, att en banan som flyter mitt emellan vattenytan och botten har samma tyngd som motsvarande mängd vatten. Har du? Jaha. En sen då? En sen då? Du fattar ju ingenting. Du... Förresten, kan man sätta den där slangen i utblåset på dammsugaren? Ja, jo, det kan man väl. Jo, det kan man. Ja, det vet du väl. Ja, men gör det. Ska du få se på andra bullar. Du. Sätta i utblåset, ja. Det ska blåsa. Pingisbullar. Pingisbullar? Ja, här, förlåt slangen. Ja, men vänta, du blåser inte ut allting här nu i hela rummet här lite. En slang, en pingisboll. Ja. Slå på då. Slå på, sån. Nu placerar jag pingisbullen på luftstrålen ovanför slangen och titta vad som händer! Den svävar i luften! Inga händer! Ja, vad tjusigt, hörru! Va? Vad tjusigt! Vilket läckert tryck! Läckert, ja! Och du, apropå läckert! Du, gillar du popcorn? Ja, men självklart! Ja, vänta, ska jag få se. Håll i slangen ett tag. Då tar jag en påse popcorn. Och så häller jag dem in här glasskålen. Så här. Ganska mycket. Och så tar jag det här glasröret. Här. Håller ena änden ner här emot popcornen. Och så fast slangen. Och så gapar du. Ska jag gapa? Ja, om du gillar popcorn. Ja, naturligtvis. Ja, då gapar jag. Okay. Och så blåser jag med den här luftstrålen över andra änden på glasröret. Åh, nu! Men toppen! Ja, men du, vilken smaskig! Vilken smaskig idé! Mer blått, mer Staffan! Det räcker här, kan du kalla mig? Mera vind i seglen, Staffan! Alltså, gomseglen alltså! Jag vill inte tjata, men jag har en idé. Vi far upp till fjällen, visst vill du följa med? Friluftslivet har fått mig i sitt våld. En solig dag på fjället, ja, sen är man såld. Vildmark, vildmark, vilken natur. Ströva kring och titta, det finns så många djur. Vildmark, vildmark, fiska i rödingen som väntar, en mums för en vildmarkskock. Det är jämt samma visa från morgon och till kväll. Någon står mig upp i halsen, alla vildmarks liv och fjäll. Nej, det ska vara en mark som passar mina ben. Och den enda mark jag gillar, den marken är av sten. Stenmark, stenmark är min idol.
och vilken underbar paroll. Stenmark, Stenmark, nummer ett. På honom kan man lita, han gör alltid rätt. Liv. Nej, skidor är mitt ideal. Vildmark, Stenmark, hur ska du ha? Jag är väldigt aktiv och jag är ganska lat. Gillar du konståkning? Nej, jag gillar bandy. Och titta på, menar jag. Ja, titta på bandy. Ja, men du, de sprätter med ben och viftar med armarna och sådär. Och så där. Ja, snurrar och hoppar och tjuser musik och... Jo, snurrarna, det är jag imponerad av. Vilken fart har du? I piruetterna? Nej, snurrarna. Jo, men de kallas för piruetter. Jaha. Ja, men du håller med om att de är hemskt. Bor de sådär och snurrar på sjöisen, då får de väl igenom. Du vet hur de gör. Ja, står på tå då och slänger med armarna på något vis. Och... Ja, men du, jag skulle kunna visa dig hur de gör. Jaså det. Ja, men vänta då, så ska jag hämta bandrören. Nej, det behövs inte. Det räcker om du sätter på snurrstolen där bredvid. Jaha. Sätter det? Jaha, just tackar. Och sen? Jo, sen så ska du få de här... Vad är de nu då? Vilka de? Hantlarna som jag bildar min kropp med. Jaså, de? Ja, de ligger vid spisen. Vid spisen? Vad har de ute i kök att göra nu då? Jo, du vet, jag brukar använda dem då jag kokar potatis. Jag lägger dem på locket, förstår du, så... Ja, då kokar ju potatisen fortare om det blir tyngre. Ja, det är bussigt. De ska inte vara ute i köket, de ska vara här inne. Mm. Okej. Jaha. Här. Ja, just det. Vad har du? De i hand. Och så håller du hur armarna. Hur ska jag hålla armarna? Så... Mot kroppen, mot... medan jag sätter fart på det. Ja, just det. Okej. Ja. Är beredd? Jajamän. Åh. Oh. Hej! Åh! Oh! Hej! Hey! Hey! Och så ut med armarna. Så, ut. Och så in. De går saktare och så in. De går fort. Vilken axtafall. Och så ut. Mera fart. Det är precis det här gör konståkarna också. Ja, man har ut med armarna. Går det saktare och in. De går fortare. Ja. Det var kul. Oj, oj, oj. Men du, nu får du nästa ge det. Du, Benke, du blir åksjuk om du inte ger det nu. Ja, men oj, hör du, det här var kul, hör du. Men man kanske blir lite yr i boll. Får man gå nu? Ja, om man kan. Om man kan, hör du, tillåt mig, holy. Oj, vad det lutar, Staffan. Man ska nog sitta kvar och vänta ett tag när man har snurrat på det där viset, tror jag. Vill du höra mitt nya instrument? Ja, visst. Vad har du det då? Men här. Här? Var står här? I fickan? Är det ett munspel? Jep, men helt osynligt. Duke Ellens karavan. Bara med själva käften. Det är det. Med music. Yeah.
sa du om den? Psst, psst. Vad vill du? Inte så högt. Vad vill du? Nu, jag hörde första gången. Vill du lära dig en hemlig grej? Vad då för hemlig grej? Hemlig skrift. Ja, det kan vara bra att kunna. Då kan man ju skriva brev till dem som man inte vill ska läsa vad man har skrivit också. Det är ju knäppt. Det är väl lika bra att inte skicka några brev alls. Ja, men det är väl min en sak. Berätta hur man gör istället. Ja, ja. Jo, man tar en citron, va? Mm. Man delar den här citronen i hälften. Ja. Så tar du en tandpetare eller en tändsticka och så tar du saft ifrån citronen. Doppar tandpetaren i det. Tar ett vanligt papper så här. Så skriver du. Se vad så här skriver jag här. Skriver jag sådär. Ja, men det syns ju inte vad det står. Självklart, det är det som är meningen med hemlig skrift. Det är ju hemlig. Jaha, just det. Jo, det fattar jag väl. Men hur ska man få det att synas då? För det är väl ändå meningen att någon ska kunna läsa det. Jo, det är klart. Man tar ett strykjärn. Jaha, då tar jag stryken här då. Stryken. Så här. Ja, men vänta, vi måste ju sätta på stryken för det var varm. Ja, visst, 17. Ja, på bomull. Ja, förlåt. Ja, det förstår jag väl. Ja, just det. Ja, då står det stryken. Ja, just det. Nu börjar jag syna. Ja. Vad står det? B-E-B-E. Bengt är knäpp. Ja, men det var bara på skoj för att du skulle se att det... Att det funkar? Ja, just det. Det funkar faktiskt riktigt bra. Men du, apropå knäpp, då måste jag få berätta om en kille som jag träffade. Ja, vadå? Jo, jag träffade en gammal kompis. Han hade bägge öronen alldeles vibrända. Bara öronen? Ja, visst. Men vad hade hänt då? Ja, det var precis vad jag undrade. Ja. Jo, du förstår, då berättade han att han hade stått och strukit skjortor när telefon ringde. Ja. Ja, han stod och drömde. Han satt i strykjärnet mot öra och så sa han, hallå! Med andra öra då? Ja, det blev bränt när han ringde till doktorn. Du, Staffan. Jag tycker det är lite trist med tv och video ibland. Hur menar du då? Jag saknar riktig film. Men gå på bio då? Ja, men alltså, jag menar, jag vill se riktiga filmer. Vadå riktiga filmer? Ja, stumfilmer alltså. Visst var det ryck, lite fart, lite pang och smäll i bilden som vevades fram. Det blev lite gräll i filmen, var stum med en piano. Det var det skräll i pling, pling, plank och plunk och plunk, plunk, blink och plank. Och fram på den magiska duken smyg indianer, cowboys med lasso och shaker och mohikaner. Plötsligt blir det svart, paus i en kvart. Filmen gick i tu och just nu. O, ni sena tiders tv-barn som ej satt er fot på röda kvarn. En stund finns lokal på 20-tal, det var tiden är på Sillevin. Chaplin med sin käpp, mustasch och hatt lockade till dagens längsta skratt. Ja, vad hade livet ändå varit utan flimren ifrån biorutan. Ungdomen sitter och nu kanske här hos Måler, Buffalo Bill och Tom Hicks. Ava Poppidoller, skurken som sköt, kom igen i en 5-6 kronor. Pang, pang, bing och bang och pang, pang, bing och pang. Värmen det steg ifrån kyssen av Valentino. Kurvorna upp på mig och äsk var ju väldigt fin. Då blev det plötsligt stopp, för det gick en propp. Filmen gick i tu och just nu. Ack, vårt gamla, kära 20-tal, när Lars Hansson var vårt ideal. Garbo och vars trötta ögonlock ej var dumma, fastän de var stumma över filmen. Var det fart och flykt om en träsmak i vår enda lykt, har vi faktiskt aldrig bättre tyckt om någon. Bio tycker ni så visa visst var det ryck, lite fart, lite pang och smäll i bilden som vevats fram. Rev ju lite gräll i filmen, var stum med en piano. Det var det skräll i pling, pling, blank och plunk och plunk, plunk, blink och blank. Fram på den magiska duken smyg indianer, cowboys med lasso och shaker och mohikaner.
Plötsligt blev det stopp. Filmen den brann upp. 20 över 7, hjältinna blev chalur. Hjälten gick i tur just nu. Hjälten gick i tur just nu. Man ändå får slita när man har varit på affär. Himmel vad du har handlat. Här finns det grejer, Gustav. Vad är det för något? Vindruvor, läsk och chips och vetebullar. Och... Har du inte köpt någon mat? Va? Mat? Vad kallar du det här då? Det här är väl chips, vindruvor och läsk? Snask och leksaker kallar jag det här. Snask och godsaker menar du väl ändå? Nej, jag menar snask och leksaker om jag säger det. Titta här, vi kan ta den här flaskan sockerdricka till exempel. Varför det? Varför ska just du ta min sockerdricka? Därför du just köpt en sockerdricka. Just det, jag har köpt den, ja. Ja, men du, jag kunde tagit vilken sorts kolsyrad läskedryck som helst. Men eftersom det är en sockerdricka tar jag den, va? Ja, du vill alltså påstå att sockerdricka är godis? Nej, leksak. Ja. Titta nu, jag öppnar. Ja. Där tar jag här vindruvorna. Där så ploppar jag ner. Här, titta, jag ploppar ner när jag trycker. Ja, jag tittar. Ser du? Ja. Ser du vart de är? Ja, men på botten naturligtvis. De flyter nämligen inte. Alldeles riktigt. Men ta och titta lite noga. Titta på botten noga nu då. Ja, just det. Tack ska du ha. Titta. Nej, men har du sett? Det blir luftbubblor där. Runt. Ja, och så börjar de åka upp till ytan. Och så får de ner igen. Och den andra på väg upp. Ser du? Ser du? Ja, men just det. Ser du? Det fasta såna luftbubblor ser du på skalet på vindruvan, ja, där nere, va? Ja, men självklart. Det blir ju så när det är en kolsyrad läsk. Och de där luftbubblorna lyfter upp vindruvan där till ytan. Och sen när den kommer upp till ytan, då far luften ut från luftbubblorna. Då blir den druvan tung och så far den ner igen. Och så fastnar det nya bubblor och så lyfter den upp igen. Och så vidare. Intressant, Staffan. Verkligen. Kanske man får... dricka upp sin leksak nu kanske. Varsågod. Vad har du i den här påsen då? Lördagsgodis. Lördagsgodis. Det är väl inte lördag idag. Nej, men jag kan spara till på lördag. Ja, men vad är det för sort? Sega råttor. Det enda husdjur som jag tål. Sega råttor. Låt bli mina sega råttor. Världens dyraste klister. Hörde du inte vad jag sa? Vad yrar de? Sega råttor, sa jag. Inte klister. Har blivit alldeles stigna långbällstoppen. Får låna den här påsen, ska jag få se. Nej, men vänta lite. Vad tänker du göra? Vad ska du ha kastrullen till förresten? Jag häller sega råttorna i den här kastrullen. Nej, gör inte det. De blir så slibbiga. Så. Först sega råttorna, ser du där nere. Ja. Och så tar jag vatten och häller i här. Nej, men vad ska jag... Segaråttorna ska man äta. Vad ska du göra nu för någonting? Jag ska sätta det här på spiset och koka upp. Men hör du, tänk på att det är mina råttor. Alltså, du har ingen rätt att bara ta mitt godis där så börja koka det, va? Kan väl köpa dina egna råttor? Vet du vad de kostar? De kostar nästan en femma. Ja, det kostar 3,90 på påsen. Nästan en fyra då i alla fall. Och, jag menar, du kan väl ändå i alla fall... Jag menar... Låt bli mig. Om du kokar det där så... Varför tar du just mina råttor? Du kan väl koka dina egna? Vänta, nu ska vi se. Du, jag lyfter på locket och så tar du och tittar in här nu. Men, titta. Men, de är ju borta. Men mina sega råttor har gått bort. Nej, de är ju där nere i kastrullen. Var då? Jag ser ju inga. Där. Det är bara en seg deg. Ja, sega råttor blir seg deg när man kokar dem i vatten. Det där kan man väl inte äta. Ja, då har du kunnat göra det jämt förut i samma innehåll som i dina sega råttor. Vad då för innehåll? Ja, korskinn eller alger och så smak och färgämnen. Ja, men milda Martin, du menar väl inte att jag har ätit sånt där? Varje lördag, nästan. Nästan, vad ska jag göra nu då? Jag kan väl inte lämna igen dem nu, alltså de skulle ju aldrig tro det. Jag kom ner på affären och visade en sån där seg gegga och säger jag vill inte ha mina sega råttor. Jag har ett förslag. Bra!
Få höra, jag är positiv till allting. Jo, du som samlar på bilder på gamla lok. Ja, gamla. Det är värdefulla lok som jag samlar på, fast de är gamla. Ja. Men du samlar på dem i alla fall. Ja. Om du tänker då, segdeg och dina fina lok. Säg ingenting mer, jag förstår precis. Alltså, du menar att jag kan klistra in mina fina lokbilder då i mitt fina album med mina kokta sega råttor. Ja, och du som påstår att jag bara köper snask och leksaker. Jag köpte faktiskt lite klister också. Världens godaste. Och världens dyraste.